Ja, här står vi nu på ett varsitt löpband, Joakim och jag. Har du hittat den här knappen där? Stoppknappen? Nej, det är den jag letar. Det går snabbare och snabbare. Det var en rolig knapp. En rolig matis, den här skulle man ha hemma i vardagsrummet. Jag backar lite. Vad händer om man liksom... Om man... Tryck på den. Ja, hoppa den på en gång. Det var så det funkade. Sen är det inte matvärde. Det är inte så att du har inget på. Det får man egentligen inte ha. Nej, men det är bara att testa. Jag får räcka sådär.